Ja, det är bra att det blir billigare för oss studenter, men det är ju inte någonting som man kan förlita sig på som jag ser det. Räntan på studielån är nu nere på 0,6%. Med en studieskuld på 200 000 kronor betalar man för 6 år sedan en årlig ränta på 4 800 kronor. Den siffran är nu nere på 1 200 kronor. Men Caroline Sundberg på Sveriges förenade studentkårer ser en fara med för låg ränta på studielån. Just med en sänkt reporänta så kan det skapa ett incitament och en tanke om att det blir mer fördelaktigt i längden att ta ett studielån. Samtidigt som det här är ett lån som du som student ska betala av under större delen av ditt yrkesliv. Ja, Riksbanken meddelar alltså idag att de sänker styrräntan ytterligare en bit under nollstrecket till minus 0,5%. På det sättet hoppas man kunna vända den låga inflationen. Grundförutsättningarna för att få upp inflationstakten i Sverige finns ju eftersom så vitt vi kan se så går det bra för Sverige de närmaste åren. Men det här kommer att skjuta på ytterligare så att vi får upp inflationen. Och Kerstin, vad betyder det här mer? Ja, billigare studielån hörde vi här. Annars tänker nog de flesta på bostadsmarknaden. Om vi tittar på bostadspriserna så kan de eldas på av den här sänkningen till den extrem låga nivån. Å andra sidan så kan de här prishöjningarna motverkas av amorteringskravet som införs 1 juni i år. Tittar vi på boräntorna så kommer det förmodligen inte hända så mycket om man tittar på bankernas listräntor. Däremot, boräntorna är väl väldigt låga redan. Däremot så kan det bli ett större utrymme att pruta. För bankerna har råd att ge mycket lägre räntor än hur listräntorna ser ut. Dessutom så kan boräntorna förmodligen komma att bli väldigt låga under mycket längre tid än vad man trodde förut. Sen har vi sparandet. Det är en lite tristare historia. Det är redan obefintlig sparränta på de flesta konton på banken. Det som kommer hända nu är också att räntefonder sjunker mer. Börsen sjunker redan, så att det kommer bli svårt att få ränta på någon form av sparande. Och dessutom så kan det bli ytterligare en sänkning, fick vi veta idag. Ja, och det är faktiskt väldigt oväntat. Många trodde att botten skulle vara nådd efter den här sänkningen, men så verkar det inte vara. Däremot så kan man ju fråga sig om det från den här minusräntan, om man sänker ännu mer, om det ens får någon effekt på inflationen. Riksbanken verkar tro det, men vi får väl se. Tack så mycket, Kerstin.